Alltså jag tar över och snackar orden mikrofon för jag syns att det är lite bekvämare. Men om ingen kan höra eller om det är något så ska jag bara se fast. Så jag håller. Men ellers kan jag ta den på självfull. Men det fördes bättre ord. Jag ska snacka lite om det eviga och det skattelovet. Det kan jag inte bo. Jo. Och den var på svensk. Vad va? Nej, texten är på svensk, men föredraget är på dansk. Men det är uppdraget i icke. Men i vart fall, det finns ju eviga lov. Och det kan man definiera som kosmiska, överordnade lov. Alltså absolut och orakeliga lov. Men så har ju, och vi har ju också naturlov. Alltså att i naturen så uppför sig tingen ifölje bestämd lov som man kan studera videnskapligt. Men Martinus är ju också inne på något han kallar kosmisk kemi. Och det är ju loven om icke kun de fysiska stoffer, men också de åndeliga stoffer, att de har bestämt reaktionsmål. Så alla former för stoffer eller begivenheter följer bestämda lov. Och det är alltså på det fysiska plan, men också på det åndeliga plan. Sen har vi något som man kan kalla lokal eller skaptelov. Och det kan vara oskrivna lov. Det kan vara traditioner. Alltså förväntningar som människor förväntar att man ska följa. Kulturellt betingade morallov för exempel. Men det kan ju också vara formulerade lov i vårt lov- och rättssystem, alltså i samfundet. Om vi kikar på naturloverna så är ju det på en måte absolut. Det uppför sig på ett bestämt mål om man inte förändrar betingelserna. Och det är på samma mål med kosmisk kemi, det åndeliga stoffet. Värt stoff har alltså sin bestämt virkemål. Men om livsbetingelserna är annorledes så blir ju resultatet är naturloven annorledes. Det förändrar ju inte naturloven. Men om de yttre betingelserna förändras så blir ju effekten en annan. Vi har ju i vår värld, vi har fotosyntes, lys och temperatur, geologi, jordbon, tillgång till vatten och ilt. Men i en annan värld så är måske det här yttre förhåll helt annorledes. Om man tänker sig en planet och det är en annorledes tyngdekraft så faller ju en genstand till marken med en annan hastighet. Själv på månen så faller ju det med en annan hastighet. Men på jorden så faller alla genstand med den samma hastighet. För vi har den samma tyngdkraft. Och så har vi samfundets lov. Det är liksom det vad man ska rätta sig efter. Man ska följa loven. Och det är ju mänskeskapta lov. Och det är ju den rättspraxis som vi har på en given utvecklingsnivå. Och där har vi alla forskjelliga trinn mellan dyreriets moral och mänskeriets moral.
Så man kan säga att loven och rätten i samfundet, det är en spegelbild av människornas ordviklingsstadium. Förr i tiden så brände man häxor, de man mente var häxor. Och man hade dödsstraff för äktenskapsförbrydelse och homosexualitet. Och det var obligatoriskt att gå in i hären, att gå med på krig, till krig. Och i det har vi ställt väck obligatorisk värneplikt i Sverige i hvert fall. Och så i Danmark. Ja. Och sedan har vi det moderna, vad som är tillåtet och vad som är förbjudet. Det är tillåtet med alkohol, men i Sverige är det lite mer restriktioner, men människor dricker lite som här i Danmark som i Sverige. Här är ju väl så det har inte den stor betydning. Vi har ställt väck, det är tillåtet med tobak, men jag har ju skett en hel massa den sista tid. Och människor har inte satt så många spörsmålstegn på det här med att man spiser kul. Men det har ju begynt lite. Nu skriver jag här, det är ju ett gammalt fördrag, så det har förändrats. Men i Saudiarabien så var det länge inte tillåtet för kvinnor att köra bil. Men nu har de lov till det, men de är inte myndiga. De måste spöra sin man först. Så man ser här att det här med rätt och lov i samfundet är inte något absolut fast, det förändras och betyder. Och så är det att människorna, de kan befinna sig för eller efter den genomsnittliga utvecklingsnivån i samfundet. Och då kan man komma in i lite problem. Så man kan säga att lovene för dem som är mer utvecklade kan ju vara en hämning. Alltså man kan inte uppföra sig som man vill, som ifölje sin natur. För det är lovene förhindrar det. Men den kan ju också ses som en beskyddelse mot en alltför forcerad utveckling. Och så har vi de som befinner sig efter utvecklingen. De har måste följa sina egna lov. Så man kan se här ett exempel på att loven är tillpassade till ett genomsnitt. Det är den genomsnittliga födelsen för vad som är rätt och förkert i samfundet. Och så finns det inte lika så många människor som befinner sig för i utvecklingen och de som befinner sig bejot i utvecklingen. Och de som befinner sig bejot och inte kan följa loven, de blir förbryda. Det kallar man den undre världen. Och så har vi den övre världen. Det har jag alltså själv uppfunnit. Det är ju det som moské inte vill göra någon värdeplikt, och det är så mycket syns att det är lite så naturligt att dricka alkohol och fiskul och så vidare. Och det är moské som har en avvigande sexuell inställning. Så där ser man att det är moské i minoritet, men det blir ju väldigt klore. Det är alltså mest bekvämt att tillhöra flertalet i samfundet. Så är man på nivå, på böljelängden med loven. Så vi har det naturlov och skattelov. Och det fysiska naturloven, det påverkar ju människorna i utvecklingen. Allt från mineralrigets begynnelse in i det riktiga människorigets första fas. Men de andliga loven är alltså åndelige lov är överordnade i förhållande till det kända fysiska lovet. Men det verbalt, alltså det rättssamfundet, det existerar kun i dyreriets andra halvdel. För det att dyrene, de bär loven i sitt hjärta. Men vad är det för lov? Jo, det är den starkes rätt.
Alltså det är kampen för tillvärelsen. Och i det riktiga människoriet så har vi heller inte behov för några lov, för så bär vi loven i vårt hjärta på en annan mål. Och det är för det att vi har nästekärligheten. Och då med det kosmiska beviset så vet vi automatiskt vad som är det riktiga. Men alltså i den andra halvdel av dyreriet, nämligen det jordmänskliga tillstånd, det har vi bråk på formulera loven för människorna när de befinner sig mitt emellan dyreriet och det riktiga mänskeriet. Och där, så man kan se att det som dyren och det riktiga människorna har till fälles, det är att de bär loven i sitt hjärta, men på två forskjelliga måler. Så vi kan ju se här i dyreriets första halvdel, där bär man loven i sitt hjärta, och här i det jordmänskliga tillstånd så har vi ett samfund med loven. Men här behöver vi inte mer det loven. Och här behöver vi inte någon lov, för här är vi den allra högsta zonen och vi är helt på böljelängd med godomen. Och det här är ju godomens sekundära bevissthet, och det här är godomens primära bevissthet. Ja, jag har ju lagt in lite symboler, för jag har hållit fördrag för människor som slett inte känner någonting till Martinus. Alltså, jag behöver inte gå så djupt in i här annat än att det utvecklas ju för att planteriet genom dyreriet, och den andra halvdel av dyreriet kallar människa det jordmänniskliga dyreriet, kan man säga. Vi är stadigväck dyr, för det vi sover, vi spiser, vi avlar barn på samma måde som dyren. Men så har vi födelseliv och vi har en tänkeämne och en begävelse som dyren inte har. Så har vi lite av det mänskliga allerede. Så vi är ju inte rendyrkade dyr längre. Så det finns andra lov, och det är ju det kosmiska lov. Och det kan iakttas av åndligt utvecklade väsen, och det är alltså sådana fasta, orockliga lover. Men här må man tänka lite när man snackar om kosmiska lover, att det finns tre forskjelliga, alltså tre definitioner som med flydande gränser. Alltså om man talar om struktur, så är det vårdan fungerar ting, alltså vårdan är tingen uppbyggde på det kosmiska planet. Vårdan är världensaltet, ja, som man säger på danska, vårdan är världensaltet skruet samman. Alltså det är struktur. Det lärde jag av någon som hållit föredrag. Men vi har ju också funktion, det är vårdan virker loverna, vårdan fungerar det. Men så har ju vi princip, och det är ju titeln på loven, vad det är för slags lov. Och egentligen, alla de här principer som finns i skrevämnen, skrevupplevelsesämnen, alltså X2, jagets skrevämne, det är allt samma principer. Och princip, det kan man inte omedelbart iaktta. Man kan kun iaktta det genom dess virkningar i X3, alltså i det skapades värld. Så det är forskel mellan det som vi kan uppleva i den fysiska och i den åndliga världen, och principerna bär det som finns i överbevisstheten. Jag kommer närmare in på det lite senare. Ja, så har vi lov. Lov och princip, alltså det är flydande gränser, så vi ska ju hela tiden vara klara över vad vi snackar om. Och därför
det jag hade tänkt gå in på, det är det kosmiska lovord. Och det är ju det som Martinus kallar livssubstanser. Och han har förklarat tre och tres livssubstanser. Jag tänkte ge en kort överblick över det, men jag har inte numrerat dem. Jag har slått nådet samman så att det ska bli lite kortare och lite mer överblick. Martinus skriver om detta i Livets bok 3 från stycke 770 omtrent, något i den stilen. Det är måske inte helt livet precis, men någonstans där begynner det. Och det är en fortsättelse på livsmysteriets lösning. I kärnan måske en symbol som heter livsmysteriets lösning, som består 12 grundfacetter. Och det här livssubstanser, det är liksom en orddetaljering av de här 12 grundfacetter. Varför kallar han det så substanser? Det är ju inte tal om några materier eller stoffer i allmänlig förstånd. Nej, det är det inte, men det är alligevel något som finns, något som existerar, som man kan påvisa. Så det är ju något, men det är ju inte substanser och materier i allmänlig förstånd. Det är alltså åndeliga realiteter. Så det är en form av åndeliga substanser, kan man säga. Och det är lite intressant det här som Martinus, ger alltså en katalog på alla de viktigaste livssubstanser. Tre och tres, men det blir måske lite mindre i den sammanställning som jag har gjort. Och då har vi allra först obegäret. Det är att alla levande väsen längs efter någonting. Alla levande väsen besträver sig efter att uppnå någonting. Det är alltså inte som det finns i vissa former för buddhism, att man ska slucka livsbegär, man ska inte begära något som helst. I verkligheten så handlar det om att man ska bli mättet och komma väck från det destruktiva begär. Så att man, men begär måste det finnas, för ellers vill livet upphöra. Man har ju också det begreppet i buddhismen med nirvana, alltså att när man inte har mer begär så upphör livet. Men det är alltså, ifölje Martinus, omöjligt. Man kan inte plötsligt avbryta sitt eviga liv. Alltså, om livet är evigt så kan man inte plötsligt bestämma sig för nu ska jag inte leva mer. Alla som lever har levt evigt och vill leva i all evighet. Det finns inte någon ordvarg, men det är heller inte så galt, för det finns alltid något nytt och spännande att uppleva. Så livet är ju dejligt, och allt ändrar ju med det i värt kretslöp att man upplever den allra högsta lyckan. Vi har också nästa livssubstanser, det är sult och mättelse. Och det leder fram till, vad heter det, livvikt, alltså till balans. Så sulten, den ändrar alltid med mättelse. Det finns inte någon normal sult i hvert fall som inte leder till mättelse. Det kan finnas onaturlig sult, för exempel med stoffer och så liknande. Så blir man inte mättet. Men alla normal sult, alltså leder för det senare till mättelse. Och det är verkligen en sådan att det är också sultens mission. Och om man inte hade haft en sult, så ville man inte uppleva någon glädje att bli mättet. Så fantastiskt är livet att allt går i uppfyllelse. Man får alla önskningar mättade. Men det rymmer sig inte i ett enaste liv. Så har vi ju det här mystiska med avföring, eller fraströtning. Det är alltså långt mer än att man går på toalettet. Avföring, det är alltså nödvändigt. Man ska bli fri från det som man inte har behov för. Alltså det som man inte behöver mer för sin livsupplevelse. Så
så är det gott att man kan stöta det ifrån sig. Så vi tillträcker energier och vi frastöder energier. Och det ska ju vara något som vi tillträcker och något som vi stöter fram oss. Och det är ju materia, det må ju finnas stoff. Så det, materiens uppgave, det är ju att vara det material som vi har för att uppleva livet med. Och få våra önskningar uppfyllda med. Martinus beskriver ju också att våran hela livets upplevelse är en sexuell process. Det som vi känner av sexualitet, det är kun en lille del i något som allt är sexualitet. Livets upplevelse är sexualitet. Och i verkligheten så är upplevelse, det är energier som kommer ord fram, eller som vi upplever kommer ord fram och kommer in i oss. Ord fram. Och man kan ju uppleva någonting utan att det skriver en reaktion. Och den reaktionen, det kan vara en födelsemässig eller intelligensmässig reaktion. Men den ger upphov till att man begynner att tänka eller man begynner att reagera. Och den kan också ge upphov till en handlemåde, att man handlar på en viss måde. Det är alltså, så ger man alltså energi fra sig. Så skäver jag, alltså skäver i absolut förstånd betyder alltså att man tänker och handlar. Att man, så det är inte kun att man skäver något speciellt. Det är allting där vi reagerar överför omgivelserna. Men upplevelsen, det är alltså att vi tillträcker energier. Men någonstans så kommer ju dessa energier, det vändes av jaget. Det kommer in i jaget som är den fasta punkt som är den där upplever i oss. Och så blir det till en reaktion, så man kan säga att energierna vändes, det kommer in och det kommer ut. Men i verkligheten kan man också tänka sig att det begynner med att jag handlar, att jag reagerar och så skriver jag det som kommer in. Så jag skriver min livsupplevelse. Så man kan inte uppleva något som helst, ingen den minsta detalj som man inte har sänt ut. Allt man sänder ut kommer tillbaka i minsta detalj. Och därför kan man inte begynna uppleva livet. Den lilla babyn kan inte begynna att uppleva livet. För hade man inte upplevt livet i förvägen, hade man inte skapat upplevelsen, så ville man inte kunna uppleva. Så om det var sådan att man begynte på någon punkt, på en nollpunkt, det kan man inte. Det som är levande är alltid levande och det som är dött kan aldrig någonsin bli levande. Men det är verkligen det finns inte någon som är dött. Så jag i spänning av energierna är en sexuell princip. Och då förklarar Martinus att energierna som kommer in till jaget, det är befruktning. Och så blir man gravid. Det vill säga det skriver en reaktion. Och man föder ett foster. Eller man föder ett barn. Och det barnet, det är det som är det energi som man avgiver. Så allt det som är mellan man och kvinna, det är en lille spegelbild av den kosmiska principen. Och det kallar jag också Martinus den högste ilden, och det är måske en av de livssubstanser också som kommer. Så ja, där har vi befolkning, det är mottagelse av energi. Alltså det är alla sansintryck och livets upplevelse. Och avgivelse av energi, det är skämelse, aktivitet eller reaktion. Så man ser hur det hänger samman, livsupplevelse och skämelse. Och därför heter ju skäbe och upplevelsesämnen, extro. Det är alltså detsamma, det är kun ett spörsmål om energierna går inåt eller ordet. Det är därför det heter skäbe och upplevelsesämnen. Och där man är i harmoni med omgivelserna och med loverna, det vill säga att man är i harmoni med allkärligheten, där upplever man paradis, där upplever man den högsta lyckan.
Och det är livets mening att alla ska uppleva paradisupplevelsen och livets lycka. Men där man inte är i harmoni med lovene och omgivelserna, där upplever man alltså helvetesupplevelsen. Men det, den är lika så nödvändig som paradisupplevelsen. Och den kontrasten ville livet aldrig någonsin vara evigt. Det är en betingelse för det eviga livet att det finns kontraster. Och så har vi skrävnelementet. Det är alltså där var jaget vänner energierna. Skrävnelementet, det är i verkligheten jaget i förbindelse med skrävupplevelsesämnen. Alltså X1 och X2. Det är lite avancerat det här i videon, men man kan ju läsa sig här. Man måste studera detta lång tid. Ja, och hela tiden när vi skräver, det betingas ju av vilje. Alltså man ska ju vilja något. Det hänger ju samman med obegäret. Alltså vilje är ju en manifestation av obegäret. Men det är inte nog att man vill något. Man ska också kunna, man ska också behärska. Eller ska man inte uppnå det som man önskar. Och så har vi så talentskrivelsen. Och den går genom tre stadier som Martinus beskriver som A är intressestadiet. B det är övelsestadiet, träningsstadiet. Och C det är alltså den totala behärskelse eller genialitet. Och allt vad vi lär går genom dessa stadier. Om vi inte behärskar någonting till fullt så betyder det att processen inte är absolut utan nog. Den ändrar ju med att man blir geni. Och om man är intresserad av något så är det inte nog. Om man är intresserad av att lära sig ett språk eller matematik eller vad det var månne, så ska man gå den långa vägen. Man kan inte springa över. Det nyttar inte något till att man säger att jag vill så gärna kunna det, jag vill så gärna behärska ett musikinstrument eller så vidare. Man må öva, alltså det finns ingen smutsvarje. Men det är ju helvigt, för det är på den måden som vi hela tiden lär och gör erfaringar. Ja, vi har ju också den maskulina och feminina polen. Och vi har hankön och honkön och dubbelkön. Och i verkligheten så är detta fundamentala principer. Men det är ju kun i dyreriet som vi spaltade i två kön. Det är kun i dyreriet som vi på allvar, ja det begynner lite i planteriet, men i verkligheten är det dyreriet som det är spaltet i två kön. De levande väsen är allesamman dubbelpolade i alla de andra tillvärldsplaner. Det är kun i dyreriet som vi är han och hon. Och varför är vi han och hon? Jo, det är för det är godomens teknik att ordlösa mörket. Det är alltså den tekniken som möjliggör kontrastskrävelsen och mörket. För det blir det en kamp för tillvärelsen. Och det blir också en rivalitet, det blir skinsyr och jalousi. Och i verkligheten så alla krig, alla konflikter är alltså ett ordspring. Är det att vi är man och kvinna. Så han säger livfram Martinus att atomvapen, det är den yttersta konsekvens är att vi är män och kvinnor. Så det är inte någon kosmiskt sett, så det är inte någon som man kan slå sig för bröstet för att man är man och kvinna. Men det är ju när vi blir riktiga människor så blir vi dubbelt kund. Och det är ju den kosmiska tekniken för allkärlighet. Det kan man hålla ett fördrag om separat. Men jag nämner det kun så här i förbindelse. Ja, vi har grundenergierna. Och talentkärnorna, alltså berggrundenergi, vi har ju instinktenergin, tyngdenergin,
følelsesenergin, intelligensenergin, intuitionsenergin og hukommelsen. De er jo resultat av evige talentkerne. Det her talentkerne kaller Martinus også spiralcentra, for de ligger jo til grund for hele den udviklingsspiralen, altså de kosmiske kredsløb. Og vi har overbevisstheten og underbevisstheten. Det her har slet ikke noe med Freud eller med Jung at gøre. Det er altså ikke det underbevisste. Men underbevisstheten, det er altså den skapte verden. Det er som består av deg og nattbevissthet. Men overbevissthetet, det er altså jeget og skrevet, opplistes en. Nå er det noen som pleier å spørre, hvor finnes bevisstheten henne? Finnes den i overbevissthetet eller underbevissthetet? Nei, den finnes hverken i overbevissthetet eller underbevissthetet. Jeg vet godt nok at noen gang så forenkler Martinus det hele og sier at ja, bevisstheten den er i skrevet eller noe, men i virkeligheten er bevisstheten et resultat av overbevisstheten og underbevisstheten. Altså overbevisstheten, det er det kosmiske prinsippet som ligger til grund for at vi kan oppleve livet i all evighet. Det er det kosmiske prinsippet. Men det er ikke bevisstheten, det er det som er forutsetningen for at vi kan oppleve livet. Og underbevisstheten, det er det materiellet som vi har til som vi kan benytte. Altså verktøyet for å oppleve livet. Orden materie, så kan vi ikke oppleve livet. Så hverken materien eller det kosmiske prinsippet er jo bevisstheten. Men bevisstheten er et resultat av samspillet mellom overbevisstheten og underbevisstheten. Og det er jo det som er livet. Om vi ikke kunne oppleve livet, så var det ikke noe liv. Vi har også obehag og behag, altså kontrastprinsippet. Her er et eksempel på forskellen mellom prinsipp og funksjon. For om man taler om hva er kontrastprinsippet, hvilken form for kontrast er kontrastprinsippet? Den er ikke noen kontrast i det hele tatt. Om man sier sort og hvitt, varmt eller koldt, det er kontrast. Men hva er kontrastprinsippet? Ja, det er noe som man kan slutte seg til takket være at man kan konstatere at det finnes varmt og koldt og sort og hvitt. Altså om det finnes sort og hvitt og varmt og koldt, ja, da må jo det finnes kontrast. Det finnes et prinsipp som gjør at det finnes kontrast. Men den prinsippen er osynlig. Det er ikke noen kontrast. Så det viser altså at alt det, så forstår vi hvorfor er alt som finnes i X2 skrevet opplevelsesemnet, hvorfor er det osynligt, hvorfor kan man ikke oppleve det på normal måte? Man kan kun oppleve det gjennom sine virkninger, for det er prinsippet. Et prinsipp kan man ikke oppleve, men man kan tale om tingen fordi at man opplever det på det materielle og det oljeplevet. Individualiteten, ja, det er jo noe sånt som må skreves nytt i hvert kretsløp. Og det er jo det, om det ikke finnes noen individ, så kan man heller ikke beherske sin livsopplevelse, man kan ikke styre det. Så der måste det finnes noen som er en individ. Og den individualiteten, den vaskes jo ut i det høye åndelige verden, når man har levet i millioner år i det åndelige verden. Så er det nødvendigt at man på nytt innvikler seg i den fysiske materien, fordi at man skal bygge opp en ny individualitet. For om man ikke kan bygge opp en individualitet, så kan man ikke oppleve seg som ett med goddommen. Om det ikke finnes en individ,
så kan man ikke tale om at man opplever sig som ett med godomen. Vem opplever sig som ett med godomen? Ja, det er jo noen som eksisterer, en individ. Men når man har opplevd seg som ett med godomen i millioner av år, så vasker seg ut, så til sist kan man ikke oppleve at man er ett med godomen. Og da skal denne livsopplevelsen fornyes, og det gjør den i den fysiske verden. Gjennom kampen for tilværelsen, som bygger opp individualitet. Skjebnen, ja, det er jo livets eget kunstverk, eller teaterstykke. Hva er livet i virkeligheten? Ja, det er jo ikke kun utvikling at vi går i skole. Det er også underholdning, som Martinus sier. Så formålet med livet, hvorfor lever vi? Jo, for å oppleve alt som finnes at oppleve. Og der finnes ikke noen grenser. Så virkeligheten er jo det kærlighet, for det finnes ikke noen grenser. Man kommer aldri til et veis ende. Nå sier man, det finnes ikke noe mer å oppleve. Det finnes alltid noe mer å oppleve. Det kommer hele tiden et nytt eventyr. Det er ikke sånn teater, livets teater er ikke sånn at ja, nå har vi ikke noe mer forestillinger, vi har ikke noe mer teaterstykker. Det kommer hele tiden nye. Hele tiden nye. Og det er aldri noen gentagelse. Det blir aldri kedelig. Det kommer alltid noe nytt. Hva er det øde for arvet? Skjebne. Ja. Sagde jeg ikke det? Ja, så har vi det der underbevisstheten, den er jo indelet i dagsbevissthet og nattbevissthet. Altså, dagsbevissthet, det er jo i virkeligheten det som vi opplever når vi våner. Og nattbevissthet, det er det som ligger orden for dagsbevissthet, altså det som er obevisst. Om natten, når vi sover, så kan man säga att så är dagsbevissthet, det som är nattbevissthet, blir ju dagsbevissthet, för vi upplever inte den omgivelsen. Ja, så har vi det där med frigjordshetsfölelsen och platsbundenhetsfölelsen. Här i den fysiska världen så upplever vi att vi är bunden. Alltså jag kan inte plötsligt springa upp i luften eller springa upp till månen eller något. Alltså jag är ju bunden. Och om jag ska resa så måste jag ta mitt pack med och det är besvärligt. Alltså jag kan inte plötsligt materialisera mig till USA om jag vill resa därhen. Jag ska alltså sitta på en flygmaskin i många, många timmar och så vidare. Men sådana är betingelserna för oss här i den fysiska världen, LNO. Men vi ska ju komma till ett tillstånd där vi upplever den totala frigjordheten för att vara plats på. Och det är ju, alltså det kulminerar ju på det åndliga planet. Där är vi totalt frigjorda. Där kan vi resa till den andra änden av Mälkevägen om vi önskar. Det är inte något problem. Det är inte någon avstånd. Ja, vi har det timliga och vi har det eviga. Det timliga, det är vi upplever tid och rum, alltså tid. Det är det där var vi befinner oss nu. Det eviga finns ju med vid det hela. Och det eviga är förbundet med jaget, alltså mittpunkten i oss, där vi upplever och skrämmer. Ja, så vi mål och viktfacit, det är ju det som videnskapen beskriver sig med. Alltså man kan måla och väga. Vi har också i den fysiska världen det makten och styrken, alltså den stärkelsens rätt. Vi har självupphållelsesdriften och det kulminerande dyret. Och så har vi något som Martinus kallar djävlebevissthet. Det är på den måten att dyret kan inte vara så ondskapsfull som ett människa kan vara. För det människa har en intelligens som den kan förbinda med de dyriske instinkter och egenskaper. Och den förbindelsen med instinkt och tyngdenergi och intelligens, den är alltså mer farlig. Alltså när man bevisst vill skrämma människor, och när man för exempel smider giftgaser över en by
fordi at mennesker skal kvæles til døde, så er jo det et eksempel på djævlebevidsthed. Eller hvor man piner mennesker, altså bevidst. Og de kan dø, det ikke gør for dø. De har jo sin rivalitet, og de skal ha noget at spise, og så det overfaller andre dø. Men de kan ikke være nær så ondskapsfulde som mennesker, for de har intelligens. Men det riktige mennesker, det færdigudviklede mennesker, kan slet ikke ha noen djævlebevidsthed. For det er det typisk på det stadium, hvor mørket kombinerer. Men vi må huske på at alt hænger sammen, så vi har jo verdensgenløsningens aller første fase. Det er jo forførelsen ind i mørket. Og der har vi slangen, altså som en symbol, eller djævulen. Det står jo ikke i Bibelen at det er djævulen, det står jo at slangen er i Edens have. Altså det er en symbolisk fortælling, men den fortæller jo om det evige kosmiske principper. Så man skal ikke fortolke det bogstaveligt, men det er jo at slangen siger, at Gud havde sagt til Adam og Eva, at om I spiser av den her forbudte frukt, så skal I dø døden. Og så siger slangen, nej, Gud ved at den dag som I spiser den her frukt, så skal I få jeres øjne åbne, så at I kan se forskel på godt og ondt. Og så står det også i Bibelen at Gud havde plantet den her livets træ i midten av havet, altså midt for øjnene for Adam og Eva. Men også kunskapens træ. Hvorfor planter Gud et træ i midten av havet? Om det ikke er meningen at mennesker skal spise dess frukt. Og spisen av kunskapens frukt, det er jo i virkeligheten utviklingen og erfaringsdannelsen. Hvor man lærer seg å skelne mellom godt og ondt. Så det er utviklingen. Så det er altså en verdensgenløsning. Menneskene skal forføres til at udvikle bevidstheten i en nyt spiralkredsløb. Ellers kan man ikke få kosmisk bevidsthed på nyt. Men så har vi verdensgenløsningen i sidste fase. Det lyser verdensgenløsningen, det er Kristusprincippet, eller forførelsen ind i lyset. Og det er jo det, som vi er i gang med nu. Altså at vi skal bli forført inn i lyset. Altså det forført, det betyder ikke at vi skal bli snytt, men det er at vi skal bli animerede, inspirerede. Ja, vi har det her med partiskhet. Så lenge vi er mann og kvinne, så er vi også partiske. Og vi har det med perspektiv. Her har vi også, kan man se, prinsippet. Hvilket perspektiv er perspektivprincippet? Ja, det er ikke noget perspektiv i det hele taget. Men om vi nu ser, ja, vi kan se på den her lokalen, eller vi kan se en vej, men selv på den lokalen kan man se, at det ligesom bliver mindre, jo længere væk man kigger på noget. Det er altså perspektiv. Så allting har ett perspektiv. Något befinner sig i mittpunkt och något befinner sig längre väck. Och det visar att det finns ett perspektivprincip. Men perspektivprincipet är osynligt. Vi kan kun konstatera perspektivprincipet genom dess virkningar. Så har vi relativa facit. Det är organismen. Vi upplever att vi är vores organisme, og det er det falske centrum. Altså vi tror at når organismen går til grunden, så dør vi, så eksisterer vi ikke mere. Men i virkeligheden er jo organismen kun et redskab, som vi har i den fysiske verden. Vi har jo også åndelige organismer, vi har altid organismer. Men de er jo osynlige, de er ligesom integrerede i den fysiske kroppen. Og vi har den faste punkten og det kosmiske analyser. Det er jo jaget og de principper som er forbundet med jaget.
Ja, så har vi det här, det är lite skräckt det här att Martinus talar om bevegelse, rörelse, bevegelse. Alltså, rörelse, bevegelse 1, möde, bevegelse 2 och då uppstår bevegelse 3. Och det är alltså kosmisk kemi eller karmaloven. Alltså att allting har sin bestämda verkning. Och så tar han som exempel sättningen i Bibeln att den som tar till svärd vill bli och ombringes av svärd. Det är väl ett gammalt ord att ombringes liksom på tysk. Det betyder alltså att när man bror ett svärd mot ett annat människa, det är alltså bevegelse 1, så uppstår, så dräper man alltså ett människa. Och det är alltså bevegelse 2 och det är vända tillbaka och blir bevegelse 3, att jag själv kan rammas av och bli dräpt. Så någon gång det Martinus beskriver kan verka mig naivt. För det är så lätt när man läser det, men det är alltså mig dyva tankar bredvid det hela. Jag ler nog hjälper med korrekturläsning på livsbok 4 och där det verkar överflödigt, mig naivt, men det är alltså mig dyva tankar. Alltså. Verkligen. Det kan jag anbefalla att läsa. Ja, vi har det eviga livet som ett princip. Livet är evigt, det kan jag upphöra, det kan heller inte begynna. Något som är evigt har varken begynnelse eller avslutning. Det har inte någon alder. Det som inte har någon alder kan inte upphöra. Du kan inte starta. Ja, försvann det. Ja, och så det sista livssubstansen, det är ju de tre X:er. Vi har jaget, och det är den det i oss som upplever och skriver. Och detta jag är ju odelbart, så det är ju samtidigt godomens jag och alla levande väsenets fälles jag. Det är ju lite märkligt att föreställa sig att vi har allesammans det samma jag. För man tänker ju att jag, så tänker man på sin personlighet. Alltså på sina karaktärsegenskaper. Men det är slett inte det som är jag. Det finns något innanför den där upplever och skriver. Och det är alltså exit jaget som är odelbart. Det är verkligen en godomens jag. Men våran kan det så vara att vi är forskjellige individer? Jo, det är ju att detta jaget upplevs som spaltet, men det kan inte spaltas, det kan kun upplevas som spaltet. Och det gör det genom att det finns det X2, alltså jaget har en skäve och upplevelsesämne. Och i verkligheten den skäve och upplevelsesämne, det är en spalteämne. Våran det som är i sig själv odelbart spaltes i ett oändligt, alltså man kan inte säga oändligt tal egentligen, men alltså det som ger den, det ena blir det mangfoldiga. Så uppstår alla myriader av levande väsen, men allt sammans är egentligen något skapt och därmed på en måte en illusion sett från evighetens perspektiv. Så i verkligheten hör vi allesammans i ett kull och blod. Vi är en enhet och det är godomen. Men vi upplever oss som separerade, som adskilt. I kraft är X2, jag är skräv och upplevelsesämne. Och resultatet av denna spaltämne är hela den skapte världen. Och det är inte bara den fysiska världen, det är också alla de andliga sfärer. Och alla organismer, innan i organismer, i känner ju livsenhetsprincipet. Så det är alltså livsupplevelsens värld.
Det är ju det som gör att vi kan uppleva livet. Och alla de här tre exer är ju lige så nödvändiga för att vi ska kunna tala om att vi är levande väsen. Man kan inte fjärna ett enaste av de här ex. För så upphör livet att existera. Men i verkligheten är det inte tre ting, det är en och det samma ting. Jaget bär alltså skräver upplevelsesämnen innen i sig och potentiellen till den skapte världen. X2 är lite försäljligt i förhållande till jaget och den skapte världen. X2 nämligen kan man beskriva som på en gång X1 och X3. X2 är X1 och X3 samtidigt. Om man talar om X2 som principer så är det alltså förbundet med jaget, det eviga principer. Men om vi talar om funktionen av dessa principer så är vi nere i X3. Egentligen finns det kun jaget och det skapte. Men när det skapte finns så visar det att det finns en skapare. Så genom det skapte kan alltså man, det är ju bevegelse, allt är bevegelse innan det är bevegelse. Och jaget är stillheten, den fasta punkt som inte kan förändras. Det är evigt. Så vad som kommer ut av det hela, det här livssubstansen, det är ju att hela världsalltet är en levande organism som består av alla andra existerande organismer överallt i det oändliga eviga världsalltet. Så här har vi ett enkelt levande väsen och det är ju den principen, vi ser alla ens ord kosmiskt, vi har det samma principen. Men vi är ju forskelliga, och det som är forskelligt är att det här grundenergin som vi har, det är alltså blandat på forskelliga måder. Det är det som avgör om vi är en plante, ett dyr, ett jordisk människa, ett riktigt människa eller åndliga väsen, om vi är makrokosmiska väsen eller mikrokosmiska väsen. Allt avhänger av vilken blandning av det här grundenergin som vi laborerar med. Här har vi jaget och här har vi skedjan. Så den treeniga strukturen, den gäller alltså för samtliga enkelt levande väsen och den gäller också för godomen i världens alltid i sin helhet. Och därför är vi allerede i Guds bild efter hans lidelse. Men det är inte nog att vi i verkligheten är i Guds bild. Vi ska också uppleva det. Så vi ska komma till det kosmiska beviset på vi upplever att vi är allesammans ett. Men det här livssubstansen som jag talat om, det är alltså en fortsättning för det eviga livet. Det är det som gör att livet är evigt. Att vi kan uppleva evigt. Om livet inte ville vara evigt, så kunde det överhuvud inte existera, så fanns ingenting. Och intet kan uppstå utifrån intet. Så om man talar om Big Bang eller vad man talar om, något som inte finns kan inte explodera. Så det eviga lovet, det finns överallt i världsalltet och är alltså fortsättningen. Tacket vare dessa eviga lovet så finns livet. Men de skapade lovet, de är relativa i förhållande till där hvor vi befinner oss i det totala spiralkretsloppet. Och här kan vi också se att det eviga livet är formet som årstiden. Och tack vare dessa årtider så finns ju det kontraster. Så vi har vinterns princip här. Det ser vi, det är vintersolbär. Och vi har förårets princip. Det kommer efter förårsjämndöj. Och vi har sommarens princip och här har vi sommarsolbär. Och så har vi efterårsjämndöj. Och så kommer efteråret. Och så kommer vintern igen.
man kan ju konstatera att årstiderna, de kommer lite beefter det här forskjellige solens höjd på himlen. Den mesta vintern, den är ju efter vintersolvär. Och forår kommer mest efter forårsgenombrott och så vidare. Så det är en förskylning. Alltså det kommer inte helt samtidigt. Men så ser vi att mörkret kulminerar. Självföljligt i vintersolvär och lyset i sommarsolvär. Och så har vi allt däremellan. Men så har vi de sex tillbärelsesplaner. Så har vi ju djurriet. Och så har vi det riktiga människeriet, visdomsriet, det gudomliga världen, sällighetsriet, ett nytt planterie och dyrriet och det riktiga människeriet. Så kan man se hur dessa rier förhåller sig till det kosmiska, kämpestora, miljonåriga årstider. Det är alltså årstider som varar miljoner av år. Och så befinner vi oss alltså i den andra halvdelen av dyrriet. Vi tror att vi är människor, men vi är alltså övergångsväsen till det riktiga människoriet. Så ser vi att det är vintern. Det är därför som mörkret har kulminerat. Eller är vi där kulminerat? Det är lite forskjelligt avhängigt var man befinner sig i utvecklingen. Men så ser vi att vintern, den var också i det riktiga människoriet. Varför kan man säga så? Där var alla älskar hinanden, där alla är lyckliga, där alla upplever det högsta lys man kan tänka sig i förhållande till där var vi befinner oss nu. Hvordan kan det vara att det är vinters princip? Ja, det är ju för att vi istället väck till en viss grad avhängiga av den fysiska materien. Vi ska materialiseras och så vidare. Men det visar att det gick så hårt i det eviga livet. Vintern i det eviga livet är inte så hårt. Vi ser ju att det som vi ville uppleva som ett paradis tillhör vinterns princip. Hvordan är det så då inte när vi kommer till sommaren? Mm. När det som vi upplever som paradis tillhör vintern så. Mm. Men det är också intressant att se att det finns sex tillbärelseplaner och så finns det fyra årstider. Och den som är det ringaste matematiskt begrepp kan konstatera att det är halvannan tillbärelseplan på vart årstid. Så då kan man se att vintern representeras av den andra halvdel av dyrriet och det riktiga människoriet. Fåråret, det är visdomsriet och den första halvdel av den gudomliga världen. Och sommaren, den begynner i den andra halvdel den gudomliga världen och sällighetsriet. Det är alltså kulminationen, det är den mogna frukten. Och så ser vi att planteriet tillhör efteråret. Och den första halvdelen av dyrriet tillhör också efteråret. Det befinner sig stället i sitt paradis. Det har vi inte upplevt med mörkets kulminationen. Dyren trivs alltså där hur det befinner sig. Och med hänsyn till det mänskliga lovet så finns det i denna delen, alltså här, det mänskeskapade lovet. Men det kosmiska lovet, det finns hela vägen. Här behövs inget lovet för det är den starkes rätt. Det är alltså kampen för tillvärelsen. Här behövs inget lovet, för här har vi all kärlighet. Så vi har karmaloven som är den möjliga skämsen av bägge lycka och sorg. Så det är alltså det som gör att vi kan skriva allting, men vi ska ju lära och skriva det riktigt. Och vi har kärlighetsloven som baseras på den fullkomna bevisstheten. Att vi ska ju lära och känna det riktiga receptet för att skapa en fullkomlig lycka för sig själv och andra. Någon tror måske att det är meningen att vi ska bli lyckliga här i den fysiska världen i vart fall. Men det är meningen att vi ska bli lyckliga i alla tillbärelseplaner överallt. Men betingelsen är att vi följer livsloven och lär
og kende hvordan tingen virker. Det nytter ikke noget at se at man